Nej men tjejerna gullet. Jag äter inte gullet av en så nära. Vem är det du typ skickar eller skypar med? Jag skypar med en kille. Är det din pojkvän? Ja. Hur många år är du? 16. Du vet väl att det är 18-årsgräns på Skype? Stick! Du är gammal. Hej, det var vi som gjorde videon. Ja. Hoppas ni gillar den och så prenumerera. Ja. Och om ni tummar upp så kommer vi göra fler såna här videos. Japp. Så vi ses! Hejdå!